Galoppen 12, Gustav Videla med i klungan, 1 Justin Boko, där finns 9 Our Destiny GAL, 8 Miss Nelly. Samtidigt som 10 Entrapment är på gång via tredje galopp nu även för 3 Kvarken. Diskvalificerad ekipage med 12, Gustav Videla, Magnus S. Karlsson, diska nummer 12. 6 Dream of Money med 10 Entrapment på utsidan. Diskvalificerat ekipage med 3 Kvarken, Per Nilsson, diska nummer 3. 6 Dream of Money på utsidan, 10 Entrapment, 2 Hudogoy följer som tredje. De är inne i svängen där 6 Dream of Money har 10 Entrapment på utsidan, följer där bakom gör 2 Hudogoy. Vi har de här i utgången av svängen på innen 6 Dream of Money. 10 Entrapment, Moni Närkamp här vid upploppets början. Liten lucka till 2 Hudogoy just nu, tredje. 6 Dream of Money, 10 Entrapment, 6 Dream of Money, Entrapment utvändigt. 6 Dream of Money, knappt för utvändigt, 10 Entrapment, Dream of Money, Entrapment. Hård fight invändigt och nummer 6 Dream of Money. Från början 2 Hudogoy, här kommer 4 Hickory Jam, 6 Dream of Money. 2 Hudogoy upp utvändigt, 6 Dream of Money. 6 Dream of Money före 2 Hudogoy, där som tredje 4 Hickory Jam. Diskvalificerat ekipage med 5 Raspberry SV, Morgan Ivarsson, diska nummer 5. Med 6 Dream of Money främst upp till 500 meter, kilometertiden 15,7. I ryggen 2 Hudogoy, först i andra spår, 3 Kvarken. Invändigt som 3 då, 4 Hickory Jam. 7 Jano Di Quattro är där i tredje. Sedan placerat som 2 i andra spår, 11 Stick Nudger. Sedan 10 Entrapment, 12 Gustav Edela. Med 6 Dream of Money upp till varvning. Hon har travat kilometer, gör det på 17,2. Fortsatt i tredje, 7 Jano Di Quattro. Galoppen 12, Gustav Videla med i klungan, 1 Justin Boko, där finns 9 Our Destiny GAL, 8 Miss Nelly. Samtidigt som 10 Entrapment är på gång via tredje galopp nu även för 3 Kvarken. Diskvalificerad ekipage med 12, Gustav Videla, Magnus S. Karlsson, diska nummer 12. 6 Dream of Money med 10 Entrapment på utsidan. Diskvalificerat ekipage med 3 Kvarken, Per Nilsson, diska nummer 3. 6 Dream of Money på utsidan, 10 Entrapment, 2 Hudogoy följer som tredje. De är inne i svängen där 6 Dream of Money har 10 Entrapment på utsidan, följer där bakom gör 2 Hudogoy. Vi har de här i utgången av svängen på innen 6 Dream of Money. 10 Entrapment, Moni Närkamp här vid upploppets början. Liten lucka till 2 Hudogoy just nu, tredje. 6 Dream of Money, 10 Entrapment, 6 Dream of Money, Entrapment utvändigt. 6 Dream of Money, knappt för utvändigt, 10 Entrapment, Dream of Money, Entrapment. Hård fight invändigt och nummer 6 Dream of Money.